Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. I veckans avsnitt ska vi prata om varför Alexander inte får möta John Jones. Vi kommer även diskutera vem han ska få möta härnäst. Och vi har med oss i studion Alex coach Andreas Michael, also known as Master Blaster, ska besöka oss här idag för att diskutera matchen mellan Alex. Vi kommer kolla på ett litet klipp som Wanderlei Silva la upp på sin sida här i helgen. Och sist men inte minst så kommer vi prata om att UFC har kattat Yoshin Okami och Papi Abedi. Välkomna till MMA-panelen, mina damer och herrar. Paul Elvaje som är här idag igen. Yasser kunde tyvärr inte vara här för att han var tvungen att sitta typ där inne och manövrera programmet. Men vi har ett nytt program idag igen. Och som med mig som vanligt har vi ingen mindre än Magnus Yken Sedenblad. Ja. Fan, vilka hälsa idag. Trevligt. Ja, måste ju göra det. Hessi. Tjabba, Pauli. Trevligt. Och ingen mindre än Master Blaster. Andreas Michael. Here we go. Det var du som sa det väl först. Ja. Jag lider för det också. Låtsas som var lite ödmjuk. Nej, ja, nu börjar de igen. Okej, kallar mig Master Blaster. Fortsätt. Hur känns det? Börjar du komma tillbaka till den normala dygnsrytmen här i Sverige? Ja, det var ju den veckan nu så man börjar komma tillbaka till jobbet och grabbarna har matcher. Magnus ska gå ner en ton. Så vi försöker att få förberett alla. Ja. Men hur länge har ni varit borta med San Diego inräknat? Tre månader, nästan tre månader. Det är så pass alltså? Mm. Wow. Helt sliten. Jag förstår det. Ja. Men det är det längsta ni har varit borta så länge? Borta. Ja, med Alex, yes. Mm. Hur känns det nu på efterhand? Hur var matchen? Ja, han gjorde bra. You know, jag tycker vi vann matchen. I think we won the fight, but and the rest of the world thinks you won the fight. I guess the three judges don't think so, especially the one that's a 46-49. What the fuck, man? You know, they're shitting me. Vad tänkte du när du såg just det domslutet? Att Alex bara hade they announced that first, I think, didn't they? I think they said that 46-49. I'm like, we're fucked. Mm. Direkt. Jag tänkte, för att jag kände att vi vann matchen. The fourth round, he was dominating. And then John Jones won only 1 minute of that round. So I can say, okay, can go. That was the most even round, like the fourth round. Because 4 minutes we were killing him, and then he got in the it wasn't a knockdown. In boxing, that like you got to knock the guy down to win the round. Then it's a 10-8 round, and most of the shots that he was getting, that he was throwing, he was missing. It wasn't catching that. He caught him with the elbow, and then one or two knees or right hand. But what if om du räknar striking statistik i ronden, Alex ledde den rond också. Det var en av hans bästa ronder tills armbågen kom. So, I don't know. Like, det är ganska svår match att döma, men jag kanske har bias eller vad. Alex har... ja, kanske. Men jag tycker, och jag är ganska hård mot mina killar. Och jag tycker han vann matchen, ja. Jag måste fråga, hur orolig var du där då? De sista 40 sekunderna i fjärde ronden? Jag var jätteorolig. Jag sa, shit, jag visste det, att han hade nått ace i ace in his sleeve. Like, because I told Alex just before the round started, I said to him, be careful because this guy is like a wounded cobra. He's like, there's something that he's not showing us, or that he's showing us that he's just missing with. So, det var inte att Jones var bra i den rond, det var att vi var slarvade. Och det är därför jag vet att i nästa, när vi har en return match, Alex kommer, he's gonna destroy him. Så, och jag tvekar inte ens med det. Så, jag var 100% allvarlig den första gången och nu så, jag vet
Adalys is going to knock out Jones like, in nästa matchen. Like, because that's the best Jones that there is. He's like, I don't give a shit what anyone says. Ah, his trainers, fucking bullshitters. De säger like, oh, min fot eller hans fot var bro, like, hade gick så, like, was broken or whatever in the first round when Alex checked the kick and all this. Snälla. You know, alltså, like, jag tror jag kommit att den inte var bruten. Precis. Men according to his corner, he couldn't walk like after the first round, according to his corner. But he did the whole fight. So, and he was kicking with it. So, no excuses. You know, det som vi gjorde fel var att vi vann inte sista ronden. To make sure att vi hade matchen. Det är den enda sak. Så alltid i en titelmatch så du måste vinna sista ronden. Det är en like an unwritten rule. You have to win the last round. And we made a mistake there. You know, it was the first time we went 5 rounds. We won the first 3, I think. Close rounds, but we won the first 3. And then he's like, it was untested water. Now we know. And next time, I think that's why he's undviker oss nu. Like, he's going to fight the Glover, which is... Vi kommer in på det snart om Glover. Okay. Mange, jag måste fråga dig, vad tycker du om matchen? Du och jag såg ni tillsammans där, ja, på O'Leary's. Vad... Nej, men det är en fantastisk match liksom. Och hade inte Jones varit mästare så hade Alex vunnit matchen. Den kunde verkligen gått åt vilket håll som helst. Jag var så sjukt nervös när de ropade ut domslutet. Jag ville inte hoppas för mycket. Så jag bara, han kommer säkert förlora. Tänk om han förlorar nu. Och så liksom, man ville ju så gärna att han skulle vinna. Och det kändes så här. Jag var aldrig säker heller när jag tittade på matchen. Första ronden man kände så här. Ja, men den hade han nog. Den hade han. Andra ronden. Ja, men den kan han nog också ha. Men det var väldigt osäkert. Och det var en jobbig match att titta på. Men... Hur många gånger har du sett matchen? Jag har bara sett 2 gånger faktiskt. Det känns så att det räcker. I början, efter matchen, jag var, men kanske det var, shit, det var en jämnt match. I was close. Then when I saw the fight, I was like, this is not that close. It's not that close. We led them 80 träff nästan, you know? Like, then he said, you can argue what is a significant significant strike. Like, if you get hit to the knee with a kick, or if you get punched in the face with a punch, you know, or what do you judge? A takedown defense när han inte lyckas att ta ner dig, eller takedown try, nedtagningsförsök. Because he tried 12 times, and we defended 11 times. Hur var din reaktion när han försvarade sig och sen plockade Alex ner honom första gången? I was like, are you shitting with me? What's happening here? I was like, shit. För det såg väldigt, väldigt lätt ut. Jag vände mig och sa till Eric, like, are you shitting me? Whoa, whoa. I was like, what's happening? Så jag var överraskad. Men Alex, han är odjur. Han trodde inte på sig själv. Och nästan att... Det skulle vara så lätt. Han trodde att det är facing like I can jämföra det med, if everyone has seen Rocky 4, yeah? When he's like, he cuts the Russian and he goes, you see, the guy bleeds as well. You're like, he's just a man. You're like, and this is what happened with Alex in the first round. He went in, he was like a little bit careful, and then all of a sudden he hits the guy and he cuts him. Like it was nearly the one of the first slagväxlingar, I think, eller? Like, so, and the guy Jones was like shocked. He's like, oh, shit. He's like, I'm in a fight now. Like, yeah, you are in a fight. I was thinking, yeah, you better get ready. And then all of a sudden, he's like all tentative. His guard was up. He was like careful. He wasn't doing all this shit that he does. Like, you know, And he was like careful with his guard, like jabbing and moving and pressuring. You know, I didn't see him like do the tiger style when he comes in like this, like on the floor. You know, so because like we told the judges, if he does that, we're going to kick him in the face directly. And I think the word got out there, because I made sure that the word would go out there. So he came out, and you know, he's just a human being, and
the guys on the Alex understood that, you know, and that's why in the next fight it's going to be a different story. It's not going to be so much respect, you know. We went in there and we showed a little bit too much respect. We didn't follow up with some of our shots. We didn't take over when we should have, you know. Next time we didn't like keep him on the ground. We're like, oh, take him down and then come up. I think Alex can top position. He's like, he can't hold Alex down, so we can take him down. So I think top position is that we can keep him down. We can even try for submissions, you know. Say what the flying armbar next time. Tror du att Jones kommer komma in med not quite human tröjan igen? I don't know, man. It's well, he looked human enough to me with that. I mean, I sound a little bit bitter, but hey, say, well, I don't know if it's bitterness or if it's the feeling that we got robbed. You know, like, that's the feeling of robbery to me. Like, it was daylight robbery. Say, so, what can I tell you? Hesse, fråga till dig då. Hur kommer nästa match ut, tror du? Alltså, jag tycker Andreas har sagt allting nästan 10 poäng. Alltså, det är som han säger, han bara, jag tror väl att det var det. Och hur mycket man intalar sig själv om att jag vinner över John Jones, jag vinner över John Jones. Så, någonstans sitter det inne att, oj, de här matcherna som jag har sett han göra de här innan, han har destroyat varenda motståndare. Då ordentligt. Ordentligt. Alltså, alltså slaktat, du vet, tigergrejer som han sa precis, och lekt med dem. Och, så hur man än vrider och vänder på det, så tror jag att det sitter en halv någonstans längst här inne. Oj, han är fan rätt duktig. Sen som man säger, Rocky 4, blir han kuttad och han är bara human. Och då ser man, oj, bam, bam, bam. Och sen, som han säger också, ännu mer klart i rond 4 när han får sin swagger on Alex. När han vågar släppa sina kombinationer, inte bara en, två ut, backa lite och vänta på hans sparkar. Rond 4 pressar han honom, körde på honom hela vägen. Sen kom ju det här, han försökte med den här spinning elbow i rond 3 också, satt han här. Men det är så här bara... Hur ofta skulle han snurra 100 gånger och sätta han en gång? Och just den gången satte han den. Men du tror inte att Jones kan komma ut farligare i en rematch? Alltså Jones, klart han kan komma ut farligare. Men det är så här, vissa är bad matchup på honom. Och just motstånd som inte han kan ta ner och dominera. Och det är att göra sådana här ching chong grejer som han gör i ringen. Så blir det lite svårt när han möter Alex. Och jag tror att Alex är en bad matchup. Jag säger inte att han säger 100% kommer han vinna. Jag hade Alex 25% vinna, nu kanske jag tar det till 49-51, någonstans 50-50. Så att jag tror ju fortfarande John Jones, det kommer vara en jävligt jämn match, tror jag till nästa. Men jag ger Alex mycket bättre odds till nästa match. Mange, nu blir det ju Glover som Jones ska möta. Vad tror du om det här? Är det en jämnare match för, enklare match för Jones kan man kanske säga, inte jämnare? Ja, men det är ju självklart att det. Alltså, Glover har ingenting att sätta emot Jones. Tror jag faktiskt på riktigt. Det är det, 93-kilosklassen, det är Alex och det är Jones. Och det är, jag tror UFC nu försöker ge Jones en match och Alex en match. Bygga upp båda två, skapa lite hype igen och sen köra en stor match dem emellan. För alltså, båda kommer vinna. Jag har räknat ut Glover så mycket som Magnus säger. Glover är inte dålig. Man kan inte stå här och säga att han inte har någon chans. Han slår hits like a truck, tror jag, den här killen. Han slår hårt. Rampage does that as well. Ja, precis. Ah, ja, exactly, men jag tror han har... ett bättre takedown defense än Rampage. Han har bättre cardio. Han bevisar i matchen mot Rampage. Han är ganska bra. Han kan ta ner motståndare om jag han får. Jag tyckte att Glover såg bra ut mot Ryan Bader. Ja, men Ryan Bader, han knockar Ryan Bader snabbare än vad Rampage. Jo, men det är fortfarande en... Alltså, man får ju se hur det såg ut innan knocken. Alla kan knocka. Men han, som han sa själv, att han inte hade... Han respekterade inte Baders händer. Det är alltid lätt att säga efter när man väl har blivit överkörd. Jag säger inte att han inte kommer... Jag säger inte att Jones inte är favorit. Jag har Jones 85-15, men att stå här och säga att Glover är... ingen chans. Jag tror att... Går Jones in med den mentaliteten att Glover är en bättre version av Rampage, tror jag han kommer bli lite surprise om man ska göra det. Kan det inte vara så att Jones kommer in med lite skadat självförtroende efter matchen mot Alex? Det kan man aldrig säga. Yeah, but that's a perfect fight to take then. Exactly. Because Jones can't handle speed. That's his weakness, speed. So he can't, like Mashida showed, he can't handle the speed of the other person. He can't keep his distance. He can't
do all his elbows, and he can't get his distance. So with somebody like Glover, which every puncher has a chance, I agree with you, every puncher has a chance, you know, like if they hit you, anyone can go if they hit you correctly. But I think that Jones, if he prepares himself properly, which he will, I don't think he's ever prepared himself badly, you know. Well, it doesn't matter what his trainers say. Like, we heard a lot of shit when I was over there. And he wasn't ready, any of all this. Please, get the hell out of here. You know, it's easier to say that after the fight. Exactly. You know, like, he wasn't ready on this. Yeah, like, okay, whatever. But I think that he's going to get his distance. And Glover's going to try and pressure him. When he starts missing, Jones is going to take over, take center of the ring, and start pushing him slowly, slowly back. And like he did with all the others. They pressure him in the beginning, they start missing, they get countered, and then he takes over slowly, slowly. Jag tror matchbilden kommer se ut lite som Shogun mot Jones. Jag tror det kommer bli liknande matchbild med Glover också. Glover is a little bit tougher though. Exactly. He's a little bit tougher and stronger. Jag tror att hans kondition är lite sämre. Jag tror konditionsmässigt, om det tar sig till tredje ronden, så tror jag John Jones kommer, som du säger, pick him apart från alla distanser, alla angles, och du pressar honom tillbaka. Få nedtagningen till slut. Jag tror att det kommer se ut så här. Men han är stark, han har bra händer. Så att man ska aldrig underskatta honom. Jag tycker inte han är... If he hits Jones cleanly, as it's shown, he's gonna probably... Och Jones blir ju hit ganska ofta nu från Alex. But it's fast. Glover is not Alex. Nej, exactly. And Glover gets hit more than Alex. Glover is like... Men det går inte att jämföra. Glover hits more. Nej, jag ser. Glover gets hit more than what he hits others. Yeah. You know, that's his strategy, to be a tank, to come in, take everything you got. You throw the kitchen sink at him. You throw a hammer at him. You like throw like rocks, whatever. He just takes them and then he knocks you out. You know, but yeah, it's not always Christmas. Hur överraskad blev du att han fick fighten? I think that, you know, he's from the right camp. He knows the right people. He's moved up like very fast for some reason. Who the hell has he fought, Glover? He's moved up like for some reason very fast. He's friends with the right people, whatever. I don't know, man. It's like, whatever. It's like, but I think that you got to earn your place in the top to fight for the title. And who has he fought? He hasn't fought Rashad. He hasn't fought Mashida. He hasn't fought Alex. He hasn't fought Phil Davis. He hasn't fought like no one. Who has he fought? I don't know. Like, so. Yeah, okay, he's stopping these guys, but you know, I think that there's other people out there that have fought like the top five that have a better that have like, what can I say, they deserve it more. Mm. Yeah, but I'm happy for him. I don't want to be a hater. I'm happy for him. He works hard as well. And good for him that he gets the title. You know, you shouldn't hate. Whoever gets the chance to fight for a title, I'm happy for them. Mange, hur överraskad blev du att han fick den här matchen mot Jones? Nej, men de har ju pratat om det länge, så jag var inte särskilt överraskad. Ja. Det kändes som ett ganska, om inte Alex skulle få en rematch direkt, så kändes som ett naturligt steg. De har ju lovat han innan att han ska få matchen, så ja, det var inte särskilt chockerande. Tror du att det ligger någonting annat bakom det? Kan det vara att de kanske bygger upp en framtida match mot Alex med Jones, eller bygger och hypa upp det ännu mer? Ja, jo, men det var ju det jag sa, att jag tror att... Ja, alltså det är självklart att Alex kommer få en rematch. Det kommer komma, och... We're gonna keep winning, so the rematch is gonna come. Precis. You know? We don't have any plans of losing. Because we are, like, we still have one on our... In my books, we still have one loss in my books. So... and that loss didn't come when I was training him. So we still have like one loss in my book, because this was not a loss to me. He was he threw in all that somehow the punch statistics, the striking statistics changed after the fight, like the day after. That is very strange for me. Like, you know, directly after the fight, when the computers like it showed that we were like 80 träff mer.
I don't know, say some people are going to comment that much. I don't know like how many. Det har dykt upp. Jag måste fråga. 80. Vad tycker du själv? Har du räknat strikes? Är det någon här som har gått in så djupt och nej men analysera dig själv på grund av skiftet som har uppstått? I sat there and I was watching the fight and I counted the you know, I don't count this as a strike, you know. Mm. I don't count like a little tap to the knee or like I count significant strikes and I think that like I don't know. Like we were way ahead on if you count like that we were punching and jabbing him to body and the takedown. We did 2-3. What was it like? 2 takedowns. 1 takedown and 1 trip. 1 trip. So in the second round. Yeah. So and then I take into consideration that we should get points for the takedown defense that we have. You know. I don't know. I said that should be like. Do you get? Blir du belönad om du försvarar en nedtagning? Eller blir den andra personen? Jag tror inte man blir särskilt belönad. Men grejen är att när du försvarar en nedtagning så är du hela tiden pressad. Man blir pressad, den andra försöker. Det var det som folk, som jag, de jag snackar med, så att John Jones hade octagon control med tanke på att han pressade Alex mot, även om han inte lyckades få ner honom, även om han inte gjorde någonting efter nedtagningsförsöket och de släpptes upp och kom tillbaka in i mitten. So Frankie Edgar should lose all his fights because he moves all the time. Like, and the other guy's pressuring him. So I don't understand. Is only the is the aggressive guy the one that's always going to win? Så som du kan referera den här matchen, du kan inte referera till Edgar för att Edgar gör mycket skada. Den matchen som Alex gör mycket skada också. Did you see the guy after the fight? Låt mig bara förklara sak. Den matchen som du kan referera till, just den här matchen som är väldigt lika varandra, är Carlos Condit mot Nick Diaz. Det är just den matchen du kan referera till. Om jag hade varit med i Alex kamp och någon hade ställt mig frågan, och då hade jag sagt, kolla på Condit Diaz. Condit sprang undan, det är samma vinkel John och deras tränare också. Samma taktik använder de, så som ni använder mot John Jones. Inte vara för nära, snabbare och bättre kondition. Det är exakt samma sak, men där vann Condit 49-46. Och men Condit då, didn't do the damage that Alex did. Han gjorde ingenting, nej. He didn't do the damage that Alex did. Men han satte mer slagkombinationer, så som Alex gjorde också. Så den matchen och referera. Det där tycker jag är så löjlig regel överhuvudtaget, att pressa på någon när det är en person som träffar. För det borde ju kunna vara defensiv och träffa och vinna. Exakt, det är det, just den matchen refererar mycket till. Men sen återigen, för att beat John Jones som är UFC's golden boy. Du ser inte bra ut om du backar som Condit gjorde. Condit hade inte vunnit den matchen mot GSP kan han säga. Om han hade backat och träffat honom. Så tyvärr är det så. Du påverkas av hype och media. We forget though that everything was about the last round. So it didn't matter anyway. So because it was 48-48 on 2 cards going into the last round. 40-47. Exactly. 48-48 going into the last round. Exactly. You know, so if we won the last round, we'd have won the fight. So if the elbow didn't hit him, he would have won the fourth round. Exactly. He would have won the fight. Yeah. You know? So ändå är like the stämmer inte, because at the end of the day say our tactic wasn't that we lost because of that we were backing, we lost because we lost critical moments in the fight, because I think we lost them as well. Is that we lost like because ni förlorade round 2 på grund av det, kan tänka mig också, för det var den jag hade som even 10-10. Det var den jämnaste ronden, det var den så som jag hört det, så som jag tror att folk analyserar matchen, är på grund av att han blir pressad. He didn't work enough as much in the second round as what he did like in the other rounds. But I still think it was a significant träff som like that you say, like that make the most damage. He did like in the second round as well. Mm. You know, so these are the things that judges should be looking at. Like I said, I don't know. I'm not a judge. Like, maybe I'm biased or anything. But at the end of the day, the statistics show that we did do what I say. You know? Vi lämnar på ämne där. Vi håller nog alla med dig här om att Alex faktiskt vann den matchen och vi väntar på en rematch. Så styr upp det här med Dana. Nu är frågan, vem kommer Alex att få möta här näst, tror du? I think that the next guy, it's pretty tough because everyone has a fight now. Everyone has fights. So Cormier is going to go, he's going to fight, I think, Ray Nelson. Cormier is going to fight Ray Nelson. So, and if he can make the weight as well, then we're not sure. Exactly. You know, he's got a little
a weight problem. So we'll see what that how that happens, because he's in line for a title shot as well. Exactly. So maybe we have to wait until he gets beaten. Exactly. You know. So whatever. You know. You know. We're just happy to be a part of this, and if the when the title shot comes again, we'll take our chance, and we were just happy that we had the chance. It wasn't anyone else's fault, you know. Like, we should have done we should have won the last round, you know. Exactly. That's coming from my heart now, you know. We should know, as a champion, you got to take the belt from him. And you know, all the time I say to them, like, let's not blame others, let's blame ourselves. And that's why I'm quite a hard coach. But you can't always win like decisively. Exactly. You can't always win by 1 kilometer in front of them. You have to be able to win by a couple of centimeters as well. You know? So fucking hell. So se till att vinna nästa match very, very decisively. But I wanna answer your question. I think that it's gonna, you know, Rashad is gonna fight now as well. Yeah, Chael Sonnen. He's gonna fight Chael Sonnen, and Shogun's gonna fight as well. Yeah. Yeah, Shogun is James Tuna. James Tuna. Yeah. Yeah. He's gonna fight James Tuna. So the only people that are left is like Little Nog. I don't know. Say like maybe or like this Phil Davis. You know. So. Hur känns den matchen? Alltså, de har ju blivit jättebra vänner, Phil Davis och Alex. It doesn't feel right, you know. It doesn't feel right, but at the end of the day, we can't choose who we're going to fight, can we? So if we can't choose who we're going to fight, then we have to accept what they give us. And we'll do our best with it, everything that is thrown in front of us. Och sen vet vi alla hur det kommer att vara. Mange, vad säger du då? Vem är nästa man på tur för Alex? Nej, men som Andreas säger, Phil Davis ligger väl på tur. Kom med, jag träffade han när jag gick match i Milwaukee och pratade lite med vad han ligger på. Han är inte så tung nu, han väger 106-107 kilo, sa han, och han är på väg ner. Han kommer gå ner ännu mer till Roy Nelson-matchen. Han sa det, han bara, jag tycker inte jag behöver vara så tung där. Jag kommer ändå kunna ta ner han och göra det. Ja, så om han börjar gå ner än nu så skulle det kunna vara en riktigt bra match för Alex. För det är en tuff match för Alex. Han har mött Phil Davis, han tränar med Phil Davis. De är, ja... Phil har skadat också. Ja. Så han är knäskadad, så de han har borta 4 typ månader. De samma camp och ja, och sen vet båda hur det kommer gå. Det är ju snack, och Dana White har ju själv sagt att han vill se Alex igen i Sverige. I just want to say I respect Phil Davis, and I'm not, he's a tough fighter, and he's a team large comrade, you know, so I don't want to disrespect him in any way, because he's a great guy and he's a friend to us. So I'd rather avoid that fight because of that reason. Nothing else. Jag tror inte ni kommer få honom, om jag ska vara helt ärlig. Jag tror att du sa det, vem han kommer för. Han kommer för möta Lil Nog, kommer han för möta. Jag tror inte de vill i UFC Sverige. Jag hade velat se Alex möta någon snabbare. UFC Sverige kommer ut för mars, april. Ja, men så att jag vill att han ska gå i kanske januarikortet och februari helst, i samma månad som John Jones. Och sen problemet är, som Andreas säger också, Darren Cormier har ju fett med bad blood med John Jones, som de kan sälja vidare på också. De har ju gått hårt åt varandra. De snackar skit om varandra hela tiden. John Jones sagt, du ska inte få möta mig, vem fan är du, pajas, bla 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 bla. Så det är lite farozonen också. Och om Alex vinner, möter Neil Long nästa match, som jag tror kommer ske, så måste han vinna decisively. Alltså på ett bra sätt, så att folk skriker verkligen, nu skiter Cormier, jag vill inte se Cormier. Jag vill se Alex mot John Jones. Då kan han hamna ett snäpp igen bak. Men om vi lyssnar på... Är inte fansen redan ute och ber efter matchen? Jag tycker bara man kollar på Instagram eller Twitter, jo, så skriker de ju hela tiden till Jones, du har förlorat. Tyvärr är det John Jones och Dana White som bestämmer vem de ska möta. Det är inte fans som bestämmer. Nej, men du säger att fansen kommer gå på ännu mer. Ja, men då blir det ännu mer. Då finns det ingen... Du är så här, bestämmer fansen. Du har ingen väg att ta väg. Du finns ingenstans att ta vägen nu liksom. Du kan inte... Nu ser man, Glover is the next threat och bla bla. Men så som Alex säger, för Andreas säger, det spelar ingen roll. Om de inte har tanke på att förlora, så kan det ta 1, 2, 3. De kommer komma dit ändå igen, och när de väl är där så vinner de. Manos var ju här för ett tag sedan, och då sa han att han gärna skulle vilja se Alex och John som tough coacher. Vad säger du om det? It would be fun if it happened.
I will be fine. I don't think it's going to happen, but if it happened, it will be an experience for the whole team because we take the whole All-Stars there. So, we don't give our coaches the credit they deserve, and I think they're the unsung heroes. We've been working tough at All-Stars, and we've been working hard. Ge cred till dem nu. Vilka är de? We have like Alan Nascimento, Bruno Carvalho, Jukke Carlsen, the one and only, Jay, Jesper. I'm like, they're stressing me now. Right? So don't forget anyone now. All right. And all the guys at All Stars, the best team. And then we have like great coaches like Jukke. From MMA, Gibbig MMA, that's been helping us sometimes. Great coach. You know, we have like great coaches in Sweden and great fighters. You know. Sen har ni hälso- och dietcoacher Magnus Jukens Edelblad som håller på med kost och diet, som lägger upp alla scheman. So help us go down in weight. Hur kommer nästa camp se ut? Kommer ni att San Diego eller? We're gonna be in Sweden. I Sverige. We're gonna be in Sweden. Is it? And now we have the economy. Now we have the ability to do our camps here because we're struggling away from our families and away from our friends and businesses and things like that. Everyone else does their camps at home, so I think that we will probably do it in. Anyway, we're not going to be that long away, but we'll talk about it. But most of the camp is going to be in Sweden, so then if we decide to go. For 4 weeks to or 3 weeks or 2 weeks or whatever to San Diego, that's another thing. But just now we're planning on having all our camps in Sweden because we're coming to a level where, hey man, you say look what All Stars has done. You say we have 3 bonuses this year from the UFC. 3 bonuses. Hade kunnat varit 4. Yes. So I jinxed it because of that. You know, I said like, oh, Henderson Petit. I said, no way it's gonna be a submission. I said, yes. I went around. I was like, yes, we won like submission of the night. It was the only submission. Then he submits him. I'm like, what the fuck? I'm like, for pengar. Absolutely. Andreas, alltid lika kul att ha dig här. Tack. Tack så jättemycket. Tack. Vi ser verkligen fram emot nästa match. Tack. Ses snart. Vi går vidare. Ni ska få se ett inslag med någonting som hände här mellan Wanderlei Silva och Chilsonen. Kolla in det här. Yeah. Você é um medroso. Você ficou com medo de mim. E eu vou te bater muito. Minha vontade era ter metido uma outra cara hoje. Porque eu sou profissional, eu não. Där har ni en, Mr. Wanderlei Silva som gick upp och tog det face to face med ingen mindre än Chaelsonen. Sen tog han det face to kamera i ungefär 2 minuter. Vad säger du om det här klippet, Mange? Nej, det är bara jättepinsamt. Det är PR-grej och det är... Som du säger, först så säger han face to face och sen snackar han skit om han framför kameran i alla fall. Och nej, jag vill inte spöa dig idag, jag ville spöa dig men jag är ett proffs så jag gör inte det. Alltså du vet, bara, det är skitlöjligt. Han gör det inte ens bra, det är det. Chaelsonen kan man ändå ge cred för att hans dissningar är roliga och bra. Det här var ju bara extremt pinsamt. Ja, men det var jättepinsamt. Men Hesse, du promotar ju mera skitsnack. Ja, men jag älskar skitsnack och promot. Men Wanderlei, du är orelevant. Ingen bryr sig om dig. Du är slut. Pratar du rakt till Wanderlei nu? Jag pratar med Wanderlei face to face eller face to camera. Nej, men jag tycker han är slut. Han är trött. Han försöker göra sig själv relevant. Han försöker skapa hype på matchen. Han slog precis Shogun som submitta Shogun. Liksom, varför ska han gå ner och möta dig?
hans record talar för sig själv. Så att, nej, jag vet, han vill göra sig relevant och han tycker inte väl, hans hjärnceller klarar väl av att ta det till den här nivån liksom. Han kunde inte göra något roligare, så han fick göra det här skitet istället. Men vad tror du, Mange? Han ska ju möta Rashad nu. Tror du att den här matchen kommer bli av? Jag vet fan, alltså den känns ganska orelevant faktiskt. Alltså skulle han vinna mot Rashad så blir han ju absolut inte av. Ja, ah, det är ju det jag känner också. Vinnar han Rashad så blir det ju... Men förlorar mot Rashad blir knockad eller samma ö blir lekt med, vilket inte kommer ske heller, så tror jag att det kan vara en välgörenhetsmatch liksom. Ja, alltså det kommer fortfarande dra folk. Exakt, och det är Brasilien. Exakt, det är såhär co-main event någonstans. Ja, i Brasilien. Nej, jag tror inte Chaley så jävla sugen på att åka till Brasilien efter hans... Brasilianska. Ja, man vet aldrig, det är mycket pengar inblandat. Ja. Men ja, det är inte en jätterolig match direkt. Det är inte relevant för varken mig eller Mange. Nej. Då släpper vi det här ämnet och så går vi vidare till din gala som ska bli ersatt av just en brasse som kliver in istället för Michael Bisping och ska möta Mark the Filipino Wrecking Machine Munoz. Ja. Vad säger du om det här bytet, Mange? Nej, jag tycker att det är ett intressant byte. Det ska bli väldigt kul att se Machida i mellanvikt. Jag tror han, beror på nu om det är för gott han ska byta nu. För jag tror han kan tappa lite i mellanvikt, för han har ändå levt mycket på sin snabbhet. Och 93 kilos killar är lite långsammare och det är det han har försökt levt på. Så nu kommer folk vara lite snabbare, då får man se hur det går. Det är där folk glömmer ibland och tänker, men jag kommer gå ner, jag kommer vara så stor och stark. Ja, men du kommer vara långsammare också. Det är ungefär som att se... Det går fortare desto längre när du kommer. Det handlar mycket om speed. Så... Det är bara att kolla på Clay Guida som aldrig har blivit knockad i hans liv i 155. Går ner och blir knockad nu av Chad Mendes. Och har inte sett bra ut i sina två eller tre matcher han gått. Liksom. Så att det är inte bara, oj, det fungerar inte. Jag droppar ner i vikt. Det är inte lätt, rätt. Nej. Det är inte rätt taktik. Så, men det är en spännande match. Jag tror Machida har väldigt stor chans att vinna det. Jag tror han kommer vinna det. Hur, sen får man ju se bantningen alltid går. Han känns inte som en jättestor kille, så det borde gå ganska bra. Så jag tror han har stor chans att vinna mot Munoz. Vad säger du, Hesse? Jag måste nog instämma med Mange. Jag tror att Machida, oavsett om han tappar speed, så tror jag han är fortfarande för snabb för Mark Munoz. Mark Munoz, för mig, alltså jag vet inte varför, det är som kanske Andreas säger, han har rätt bra kontakter känns av den här killen. Han blir överkörd av Wideman och helt plötsligt nu är han nästan, och nu vann han ju förra matchen. Och skulle han nu då vinna över Machida så du är han där uppe igen. Det verkar som att han får rätt matcher hela tiden och jag tycker att han är så intressant och... Jag tycker han är rätt sloppig och jag tycker inte alla snackar om hans Donkey Kong punches. Han mötte någon kille från början som han lyckades göra sina slag på, men desto längre högre upp han kommer, han lyckas inte ta ner sina motståndare på samma sätt. Det är så roligt hur vissa får där, de gör en grej i början och sen ligger det kvar trots att de inte bevisar att de har samma... Det är som att du ska bli guillotine-expert. Ja, precis. Det är såhär, han submittar en kille liksom, Mange ingen submitt. Det var faktiskt kul, det sa jag innan Jared Hammond, för jag satt och kollade på hans matcher och de pratar varje gång, nämner Joe Rogan Anthony Hardong, kanske 10-20 gånger. Och jag sa det innan, jag bara, mitt mål med den här matchen är att han inte ska nämna Anthony Hardong. Så satt jag och kollade på det hemma, jo självklart, en low kick, och så bara, yeah that's Anthony Hardong kick. Och jag bara, det gick inte. Men vad är det som gör att de här grejerna fastnar så mycket hos folk? Nej, men alltså det försöker väl hypa upp killen överlag liksom, att det är ju Joe Rogan som säger det om igen. Jag tror inte så många sitter hemma egentligen och bara, that's Anthony Hardonk, eller that's the Donkey Kong punches och bla bla. Utan det är ju Joe Rogans sätt att folk ska känna igen det och de kör om igen, samma sak från... Submission expert nu nästan. Ja, precis. Nu kommer jag dö utan min guillotin. Men du, hur känns det för dig nu då? Fan, du har precis gått match och slutet på kommande månad så är du inne igen. Nej, men det känns bra liksom. På den här månaden, rättare sagt. Ja, precis. Det är 4 veckor kvar nu ungefär. Så det känns väldigt roligt. Det känns som en bra utmaning. Det är en tuff match och det är så här... Jag tycker att det är en skön match. Det känns så här verkligen roligt. För jag kommer få stå upp och fightas på riktigt. Det kommer bli grymt. Jag känner, Du var ju lite risig förra veckan. Känns allting bra nu? Ja, jag har varit sjuk i 2 veckor. Men nu är jag tillbaka i träning. Så nu kör vi på. Jag har inte haft...
efter matchen så var det väl inte den bästa perioden tills nu. Men nu har jag 3 veckor där jag kör hårt liksom. Jag var sjuk och var borta. Jag var borta en vecka, sen började jag träna i 4 dagar, sen blev jag sjuk i 2 veckor. Så det... Men det är så det är, alltså det går aldrig att vara i sin livsform. Man har aldrig ett perfekt camp. Förra campet hade jag en spricka i reben i 3-4 veckor liksom. För er som vill se matchen live så kan jag bara säga att vi har resor till Manchester, så gå in på kimura.se så kan ni kolla upp det där och paketresor. Hur laddar man egentligen för en match mot Mr. Bing Bang Bong? Bada bing, bada boom. Nej, jag tränar på som vanligt. Jag tränar på som vanligt, går ner i vikt och ja, allt är som vanligt. Det är ingen skillnad. Det är ganska skönt faktiskt att matchen är ganska lik Jared Hammond, eller det är en stående fighter i alla fall. Så just hur jag kommer fightas kommer inte skilja så mycket. Och jag fortsätter försöka bli bättre varje dag. Så. Mm. Vi kommer lämna dig där, men jag kommer lämna dig med en fråga angående nästa grej. Hur orolig är du för att bli kattad? Jag tänker nu på det som är nästa ämne, att de har kickat Yoshin Okami och även Pappi. Hur orolig jag är just nu? Mm. Nej, men alltså hur känns det inför matcherna? Känner man en oro inför matcherna? Nej, men det finns väl alltid en oro där. Alltså det är ju det som är hela stressen. Och tyvärr tycker jag att det kan bli lite dålig... Ja, men jag kan ju ta mig själv nu som exempel då. Att de ringer och säger, ja, du har match om 5 veckor. Om man ligger sjuk hemma och väger lite mer än vad man borde. Och så, ja, har man inte så mycket alternativ att säga nej heller. Och då kan det ändå vara, ja, för man vet att det inte är så här, ja, bara att du kommer dit och fightar så är det bra att göra en bra. Utan det är ändå, det är ganska mycket som står på spel i varje match. Och man ser nu som Okami blir kattad. Som är rankad 5-6 i UFC och blir kattad för att han förlorar mot Jacare som är toppen av liksom divisionen. Och det säger ju ganska mycket. Jag tror att det kommer göra att folk kommer börja bli, och det tycker jag man har sett under tiden som har gått, att folk blir räddare att förlora än vad de är glada att vinna. Mm. Att det blir en istället, jag får inte förlora, och folk börjar fokusera på det istället för, ja, men om vi går ännu mer tillbaka till Pride, där ingen blev kattad. Det gick väl typ inte att bli kattad i Pride. Du kunde förlora 5 matcher idag. Men där slogs folk för att underhålla. För de visste att liksom, du får pengar, du får extra, du får belöning varje gång du fightas. Och folk gick in med mer aggressivitet och glädje. Nu ser man mycket mer taktik och just där inte att förlora. Folk vågar inte chansa. Så du skulle säga att det är negativ stress i sådana fall? Självklart, det är negativ stress. Det är inte, jag tror inte att det motiverar folk att prestera roliga matcher. Vilket ändå borde vara en... Vad säger du själv här? Så vi borde väntat att Okami skulle bli kattad? Jag kan nog säga som så. Det var många saker jag tänkte säga nu, men nu kan jag svara på den här frågan. Okami, folk säger väl att i media, han är 3-1 på sina 4 sista matcher. Han har vunnit 3 matcher, förlorat 1. Jag skulle vilja dra tillbaka till att hans 6 sista matcher har vunnit 3, förlorat 3. Han blir knockad av en som knockad av Team Boach. Som han körde över. Som han körde över blir knockad ändå. Det är förlust i hans kolumn. Jag tycker det är jättekonstigt att han blir kuttad. Personligen tycker jag det. Men ur ett ekonomiskt synpunkt, han har varit med sen väldigt lång tid tillbaka. Och jag kan tänka mig hur hans kontrakt har sett ut. Det har stigit jävligt mycket med åren, Yoshin Okamis kontrakt. För att han har vunnit ett x antal matcher. Och för varje match och varje... Han har väl säkert gjort en 3-4 kontraktsförhandlingar. Han har gått en titelmatch. Vilket gör så att han måste ha fått en pay raise där också. Och det roliga är att han levererar ju inte. Han mötte Lombard liksom. Det var där hans sista match. Levererar nu. Gjorde ingenting. Drog ner honom, höll honom i. Och han är, du har fan fightat i UFC 8 år nu. Lär dig 3 fraser engelska. Det är en amerikanskt företag. Lär dig, om jag tävlar för ett spanskt bolag eller ryss, så lär jag mig i alla fall 3-4. Då snackar du persiska. Ja, du pratar persiska. Men förstår du, jag tycker det är så här, lär dig lite engelska. Var lite fan. Alltså, allt handlar om fans. Du måste sälja pay-per-views. Du måste sälja biljetter. Du måste få folk att vilja köpa dina matcher. Magnus måste få folk att sätta sig i Globen, och Magnus kommer ut och är nu är det roligt. Nej, men du är rätt roligt. Ta tag i Joe Rogan, bla bla bla, you know Joe, you know this, you know that. Han är komedi här på Kimura, han är rolig. Alltså det handlar om att du måste sälja biljetter, så enkelt är det i slutändan. Sen är det en ren sportslig
så tycker jag det är ett skämt. För att Dana White har gått ut och sagt, you should have come, är den bästa personen ur Asien eller ur Japan, han är den bästa fighter genom tiderna. Och sen helt plötsligt nu så ska han bli kuttad för han förlorar mot nummer två, nummer tre i världen. Det är så här. Men det är ju samma sak med John Fitch. Han säljer inga sittplatser. Är det en signal mot lite tråkiga fighters? Jag tyckte det var signal redan då vid John Fitch, och nu är det verkligen en signal mot alla. Jushin Okami, som har bara fått praise från Dana White. Dana White har verkligen hyllat honom hela tiden. Alltså, Chael Sonnen har sagt att Jushin Okami är den tuffaste motståndaren jag har haft. Och alltså, det är Jushin Okami har man bara hört bra saker om, och han blir kuttad nu. Nu är det verkligen upp till bevis för alla fighters. Men det är så här, som man säger, han kommer upp till en viss gräns där pengarna inte... Han kostar mer än vad han får in för bolaget. Mm. Folk frågar sig istället frågan, varför blir inte Roy Nelson kuttad? För att Roy Nelson är väl också en sorts gatekeeper. Vinner två nykomlingar, förlorar mot någon. Vinner en, förlorar. Men Roy Nelson med sin långa beard och sin mage, han säljer biljetter. Så... Och så är han amerikan. Så är han amerikan och så är han rätt rolig också. Så är han beef med Dana och det är folk spinnar på det. Mm. Så det är lite så här, tyvärr, jag tycker om Yoshino Kami, rent sportsligt så tycker jag han är jätteduktig. Men bra fighter. Blir bra, han är bra överallt. Bra, sista ordet där. Hesse, tack för idag. Tack själv. Mange, tack för idag. Tack Mange. Mina damer och herrar, alla ni som sitter där hemma, glöm inte att gå in på kimura.se så får ni all information om MMA och alla framtida galer. Följ oss även på Instagram och Twitter. Mitt namn är Paul Levaje, ha en trevlig vecka. Att du inte fick prata om. Unibet, det enda spelbolag som tar min sport på allvar.